Under me. Oh. Nice. Yeah, short, short. Hey, what are you doing there? Long. Banner. Nice. Yeah, two long and short. Come, come B, come B, come B. You can pass the bomb. One is half HP. Eng for me. Be fritt. Jag fick båda genom smoken, såg du det mycket? Pool, vem är på? Flasha pool. Flasha pool igen. Poolen. Du kan. Ja. Uppe, uppe, uppe! Counter tower. Nice. Very nice! Beep, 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 beep! Nice. Flash up mitt. Ja, mitten, mitten! En till mitt. Gå, gå, gå! Gå, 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 gå! That ace though. Nice man. Buy it. Only one banana at least. Two. Say no. Bomb. Nice. Thank you. Throwing fire. Tyckte hörde någon step. Nice. Två B, två B, en till. Find the truck, tror jag. En till B, en till B. Han dog av. En till B. Bomb ligger av. Jag inte... Woo! Sticket! Jag gillar den första killen som kom in. Istället för att skjuta så duckade du. Nej, jag såg på radarn att den var. Okej, men vet du hur många nades som använder sig. Ute Ut... Flash alla bakom. Har du katten? Jag ska ha en åtta där, så du har en lätt. Snabbt. Jag är jättelåg alltså. Såg du Jocke? Ja, jag såg det. Jag bara hacks där. AV på sig. Terrorists win. Tack, det finns jävligt bra där. Vad du? Så. Den är redan förbi. Fan, jag såg. Bomba där. En till över, en till över. Throwing a grenade. Sista raken. Ja. Åh, han är close, kör på då. Go, go, go. Nice. Shadow. Shadow. Shadow, shadow, shadow. What the fuck, Toto? Jag har ingen aning vad jag gör. En gång till.
på läktare. What the fuck alltså. Hur kunde jag dö? En till mig. Flash. Kan ha haxan. Jag vet. Eller också. Eller. Trycka. Eller. Nice. Nice. En till. Nice. Åh, jag fick slut på musmatta. Sista var ett T-main för länge sedan. Jag tog en T-main. Han är... Ja, det. Åh! Nice. Vad var han vit? Nice. Vart är han vit? Jag kom bakom mitt. Oj. Hålen. Oh! Mörk, mörk! Alltså, ja. Jag skriker det.